1, 2, 3, 2, 4. Hej! Tja! Tjena! Från Chicken Nuggets Vlogget är det igen. Ja, det är ju vi det. Ja, det var ett tag sedan. Det var ett tag sedan. Ja, det är gött, vi är tillbaka. Ja, good. Hej, hej. Now we sit here on the parkbank in... Domkyrkoplan here. Yeah. Very beautiful we think. Beautiful we think. You can see here how beautiful day it is here in Gothenburg. Yes, very good weather. There's a statue right there. Right there. Right there. And this episode, actually, we're gonna try to reach out to the international audiences by Yes. speaking entirely in Swinglish and throw in some other languages. Bonjour, comment tu t'appelles? Yes. Ja. Und, hallo alle Deutsche. Ja. Ja. Sehr schön. Yeah. And also, what are we going to discuss and do this episode? I think we are going to discuss some chicken nuggets and maybe eat some too. Yes. And then we're going to start some Pokemon. Pokemon Go, eventually. The app isn't really working right now. This screen looks familiar, maybe. Mayhaps. But we will probably fix this very soon. Yes. Hopefully, maybe. Yes, maybe. Definitely, maybe. Yes. Okay, so over to the chicken nuggets eating then. Very good. So now we're at the McDonald's and I have this. This makes me get the nuggets all for free without paying a penny. Very good. Very good. Very good. Yeah. I'm looking forward to this meal. Yeah. Mm-hmm. So, let's eat, man. Let's eat. And we have to speak loud. Yeah. Okay. So now we're sitting here in the Bältespennar Park in Yes. Gothenburg. Very trevligt. And a trubadur in the hörn and a chicken nugget in the hand. Yes. Very good, very good. We also Have the dip sauce, which I got also for free. Very good deal. Garlic. yeah. To dip our nuggets in. Yeah. You wanna dip? Yeah, please. Yes. Very good nuggets. We reckon you should try them sometimes. Yes. So now we're just gonna sit and eat, I think. Yes. For some minutes more. Njuta of the moment. Yeah, and then we're going to catch some Pokemons. Pokemon. I've already caught 2 PGs. See you, bye. So now we have finished our meal and now Yes. we're going to play some Pokemon. Very good. Yeah. And we're gonna start by interviewing some of the people around. Very many, actually. Yes. And by making it easier for them to understand, we're actually gonna talk a bit in Swedish now. Yeah. Hope you can understand. Så nu byter vi över till svenska då. Ja, och nu blir det intervju. Ja. Och vårt första offer är... Is it working? Yes. It's working. So this is the man we're interviewing. Just det, vi skulle prata svenska. Okej. Hej på dig. Hej på dig. Har du varit här länge? Nej. Nej, just det, för du kom hit med oss. Så var det. Ja, så var det. Du Ja. käkade nuggets med oss. Just det. Men så. nu, har du fått någon bra idag? Ja, jag håller på att fånga en pigeon nu. Han fångar en pidgey nu. Och för er som inte vet, är pidgey en av de ovanligaste i spelet. Ja. En riktigt hårdhudad fågel faktiskt. Ja, ni ska få se här. Pigeon was caught. Ja. Wow. Väldigt galen. Hur många poäng har den? 325. Det är många. Ja. Det är många poäng må jag säga. Det duger kanske för ett gym senare. Ja, jag tror det. Har du kört många gymfighter? Ja, det ser du väl på det här. Oj, han är galen. Okej, men vilken är den bästa du har fått idag då? Det måste ju vara en Magikarp. En Magikarp. Ja, jag fick den i ett ägg. Den är också mäktig har jag hört. Ja. En fisk Ja. alltså, som inte kan simma helt. 100%. Ja. Ja. Den ligger mest och sprattlar, men det är ju bra. Ja, men det är en mäktig attack den, splash. Ja. Men, ja, lycka till då. Tack. Ja, varsågod. Ja, då ska vi vidare och hitta fler offer. Tjena, nu har vi trillat ner bland 2 sköna gubbar som får presentera sig snabbt. Emil heter jag. Och Niklas. Niklas. Vi sitter ju förstås här och lirar Pokémon Go förstås. Ja. 1000 CP! Vilka är de bästa ni har fångat idag då?
Oj, jag hade ingen jinx sen innan, så den är jag nöjd med att jag har fångat. Ja, det var dålig CV på den, men det var ändå... Det är bra för pocketdexen och XP. Precis. Och hur då, Emil? Ja, jag utvecklade en slowbro igår. Det är bra. 1300. Det är ganska bra. Det är bra. Ja, det är ganska bra. Det är duger. Men smitt. Ja, då fortsätter ja. Har ni suttit där länge också? Jag har varit här sedan halv ett kanske. Halv ett? Med lunch? Typ. Ja, jag käkar lite med en kompis också mellan där. Så att, det är fint väder, man kan lika gärna vara ute. Det är gott. Har ni träffat på många som varit här och spelat? Ja, men det är mycket folk. Alltså, det är hela tiden asmycket folk. Och det var ett gäng vid Instinct då. Men det var ett gäng här från Instinct som sköter Facebookgruppen och grejer. Ja, just det. Det var någon level 28 där då. Ja, sjukt. Det är galet. Ja, vilka levlar är ni? 22. Ja, jag är 16. 16. Ja, jag är 18, så det är en bra blandning. Ja, det är gott. Ja. Ska jag fånga en pinje här. Men vi ses nu snart där. All right. Så vi är på väg mot Slottsskogen. Ska ta en tur förbi Haga och göra en transformering. Hagan är ju gate. Yeah. Ja, här har vi då det kanske svåraste pokestoppet i hela Göteborg. I alla fall för de som bor där. För det är de blindas förening. Hoppet som har sitt eget pokestopp. Det kommer de aldrig hitta. Ja. Very good. Kolla. Pidgey. Fåglarnas fågel. Kolla här då. Lägg märke till min teknik att skruva bollarna. Very good. Viktor har då här ett husmorstips. Ja, men jag kommer inte på det. Jag kommer inte på det, men vi sparar det till sen i programmet. All right. Så ska jag bara fånga den här polyswagen först. Så här kan det se ut. Ja, nej, jag skiter det. Hej och välkomna till husmorstips med Viktor. Med oss har vi förstås våran gäst som har en fråga. Ja. Jag funderar på det här med dålig luft på rummet. Har du något tips på det? Ja, hur man råder bot på det? Ja, men precis. Då har jag faktiskt de rätta svaren på den frågan. Först och främst kan man ju prova om man har ett fönster som är öppningsbart. Det går att köpa på många butiker. Då kan man öppna det fönstret för att få in luften som förhoppningsvis är bra. Om man har dålig luft utanför kan man köpa något slags filter med ventilgrejs och sådär. Ett annat tips kan vara att sätta in lite blommor och växter. För som naturare så vet jag ju att fotosyntesen gör att massa bös blir syre just. Och druvsocker. Det blir bra. Druvsocker är gott. Det är gott. Det är win-win så att säga för både dig och blomman. Eller i alla fall dig. Tack för mig. Ja, tjena. Jag sitter här med René och Axel. Tjena. Jag har hittat 2 personer som faktiskt inte spelar Pokémon Go. Ja, varför gör ni inte det? Jag tycker att det är för mainstream och för typ, jag vet inte, jag ser inte poänget bakom det. Det är typ slöseri med tid. Man går bara runt och swipar och typ håller på med själv. Så jag tycker inte att det är något speciellt typ. Funkar inte ens. I alla fall hade faktiskt ner det, men det funkar ju inte. Så vi är dåliga reviews nu, men ja. Ja, men det är gött. Alltså, vi har intervjuat flera andra personer som lirar det. 2 i alla fall. 3 faktiskt. Men det är kul liksom få den andra sidan. Ja, exakt. Jag tror att vi kommer vara de enda i hela parken. Alla spelare, det är för galet. Det enda positiva med det tycker jag är att man får ju se alla typ gå ut och verkligen göra något. Förut var det typ gå ut och göra något, nu är det kom in typ. Ni är ute för länge för att man ser ju alla typ. Jag har sett många som inte känner varandra och typ börjar prata på grund av själva spelet. Så det Lägg att ni gärna får fortsätta ställa frågor. Och särskilt de här frågorna till Viktors husmorstips. Som vi hoppas kunna följa upp på. Ja, det var nog allt för oss idag tror jag. Au revoir. Bye bye. Je ne sais pas. Mademoiselle, je mange le pomme. Ja. Okej. Här har vi Ender. Uh-oh.
We've got company. Shell and company. Like a seashell. Yeah. Jag tar handsprit till din dörr, smack om duda.